Tja, vi är tillbaka här i grottan. Och jag ska stänga av ljudet så ni hör mig jättebra. Jag hade på det första. Sådär. Hoppas ni hör mig jättebra. Det borde synd om ni inte hör mig. Det var ju här vi var förut. Så jag hade tänkt utforska grottan. Yeah! Så vi börjar det. Vi går in här. Lite iron. Nej! Får inte. Måste ta vatten. Så jag armor så jag tror inte det händer. Nej, det händer. Men ja. Det där var inte bra. Göra en liten säkrare. Mm. Så. Jag träffar för det här. Nu är det. Kan man göra. Sådär ja. Och då går vi vidare här. Tar den här delen först och kollar. Vi tappar för det här vattnet. Tappa igen. Nej, den som är stor. Ja, kom upp här. Kom igen. Se. Bara tappa för. Bra. Ja, nu är vi riktigt. Gå vidare. Och bara iron. Det var ingenting att ha. Nu försvann vattnet helt. Så går ner. Utforska den andra delen. Nej, den var inget att utforska. Går jag vidare. Utforska den här biten av grottan. Stor är grottan. Ja, det vill jag ta reda på. Ja, nu fick jag bort vattnet. Där. Kol kan jag ta och hugga. Där. Alltså grottorna, det är typ grotta. Finns det inget slut? Det finns det men. Jaha, det här var typ ingenting. Så är det där också. Shit. Det här är bra grotta. Eller, nej, inte så bra men stor. Kol. Jag vet inte varför jag hugger så mycket kol. Shit vad mycket. Så. Vad är det här uppe? Laggar. En till grotta. Alltså nu måste jag nog ta mig och ge tillbaka upp. Jag ska inte tappa bort mig. Helt ärligt. Faktiskt. Det är faktiskt bra där uppe. Jag måste bara hitta. Ja, det är där. Bra. Nu kan jag hitta vägen enkelt. Så vi går in. Ja. Det var här jag hittade diamond. Redstone. Betyder lava. Och lava betyder guld. Och guld betyder diamond.
så är det för mig. Kanske inte är så för alla, men så är det för mig i alla fall. Så där ja. Jag älskar Minecraft. Och när det var... Ja. Nu är jag uppe. Så där. Och det regnar. Så. Jag vill inte skriva något. Eller skriva kommandon. Eller så här waterclash så det försvinner. Jag tycker det är fusk. Waterclash. Eller vad man säger. Mycket vatten. Så. Nej. Ska upp dit. Kolla vad jag har i kistorna. Vi får snart avsluta. Jag har varit här uppe. Då ska jag avsluta. Men vad är det för fel? Sådär. Nu kommer det. Ska bara kolla vad det finns här nere. Inget. Lite saker. Spindelöga. Och jordgrus och lite saker. Nej, det står. Jag får ta och säga hej då. Ses i nästa avsnitt.